Vi ska starta konversation, men jag vill inte använda det allmänna, utan jag vill starta en diskussion kring ett annat ämne. Och då skapar jag en ny kanal. Och kanalen får heta i det här fallet LibreOffice. Alla i Abitti-teamet kan alltså läsa och skriva i LibreOffice-rådkanalen. Jag påbörjar en ny konversation här. Jag fick ett svar på min fråga och det jag vill svara kan jag välja format, och här har jag möjlighet att formatera mitt svar betydligt mångsidigare. När du är klar med ditt meddelande så skickar du det här. Du kan också bifoga filer. Och här väljer du bland senaste du använt, sådana som finns i teamkanaler som finns på OneDrive eller sådana du hittar på datorn. Om du vill använda emojis finns de här. Du kan också använda GIF-bilder eller andra populära dekaler. Om du vill radera ett meddelande hittar du det under de här tre punkterna. Och vill du redigera så gör du det så här. Meddelanden du själv har tagit bort syns för dig men inte för andra. Slutligen kan du starta ett snabbmöte som ett videosamtal. Och för att visa ditt skrivbord så trycker du på ikonen här. Därefter väljer du vilken skärm eller fönster eller applikation du vill visa. När du är klar avslutar du mötet med att lägga på luren. Och så här ser det ut om en annan part har initierat ett möte och klickar för att ansluta.